Lena Renberg heter jag och har ett filmbolag som heter Stella Nova Film. Mitt främsta minne är från Filmer Väst är när jag skulle göra den första filmen på eget bolag, Sommaren med Göran. Det här är 2008. Och jag skulle då göra en komedi med två tv-komiker, Peter Magnusson och David Helenius. Och på den tiden var det ganska stor skillnad mellan fulkultur och finkultur, och det är det inte idag. Så SFI gick inte in med några pengar. Men så kom jag ihåg att jag träffade Filmer Väst, hade ett möte med dem nere i Cannes på filmfestivalen. Vi satt på ett café på Rydontibbe och jag träffade Thomas Eskilsson och Jessica Ask som då var långfilmsansvarig. Och de säger att men vi gillar det här, vi går in med pengar. Så jag skulle nog vilja säga, utan Filmer Väst, inget Stella Nova Film. Stort tack!